sparkesløyd, longboard, motorsykkel. Har vi noen tid på klokken? Nei, det måste vara lite mer. Se om vi hittar min mobil. Hur länge har vi stått här nu? Några minuter, inte en jävla bil. Klockan är 02:10. Perfekt. En lördag kväll. Vi får se om vi kan hålla Micke spärra istället.
Jag tror lättare att du kommer upp i 60 med detta. Framtiden avgör det. Ja.